Jesu Kristi namn, det ska förkunnas med kraft av den heliga ande om vår Herre, här i Drottninggatan, Julen City, Stockholm. Och människorna ska få höra att hoppet är i Kristus bara. Amen. Jesus är Herren. Mina älskade, idag vill jag prata om någonting som är oerhört viktigt. Det är jätteviktigt. Kanske du kan inte inse, men om du tänker efter det du har gått igenom, kanske har fått dig att inse hur viktigt det här är. Och det handlar om hoppet. Och människan, vad eller vem är det som du hoppas på? Om du har ett hopp bara det här livet, alltså i detta livet som vi lever, då vad har du för meningen och målet med livet? Vad är det du hoppas på? Eller vem är det du hoppas på? Det är jätteviktigt. Om du hoppas på vädret, vädret kan svika dig för att den förändras. Om du hoppas på regler och lagar, de kan också förändras. Om du hoppas på människor, det finns inte människor som är fullkomliga. Och det finns inte människor som är felfria. De förändras också. Om du hoppas på dig själv, där har du också. Du är andra själ och kropp. Du påverkas av tid och rum, av dina känslor, vad andra gör emot dig eller vad du har gjort emot dem. Och du är också en människa som förändras. Så man kan inte hoppas på sig själv. Den som hoppas på sig själv är en dåre. En riktig dåre. Som går runt och tror att man är fullkomlig och man kan allt och förstår allt och vet allt. Men ändå, när du går igenom massa situationer, du går in i väggen. Och du försöker bara lösa ut det här problemet genom att komma en bättre status. Alltså genom att skaffa dig kanske mera pengar, mera vänner. Inte vet jag, kanske du byter partner, du byter land. Eller du försöker springa efter ditt utseende. För att du går efter någonting som du hoppas på. Att det du hoppas på eller du hoppas till eller... Om det är en person eller det är en sak, den skulle kunna verkligen hjälpa dig. Men min vän, idag vill jag prata med dig om ett helt annat hopp. Denna hoppet sviker aldrig. Denna hoppet, den sviker aldrig. Den förgås inte. För denna hoppet baseras inte på vem vi är. Och det handlar inte om vad vi kan åstadkomma. Det handlar inte om hur mycket vi äger eller vad vi inte äger och vad vi kan nå till. Det handlar inte om hur vi ser ut. Det handlar inte om vad människorna har sagt eller inte sagt om oss. Denna hoppet förgås inte, för att denna utgjuten i våra hjärta genom den heliga ande som Gud har gett oss. Och det där är Guds kärlek. Kom. Är det tillåtet att vara gay inom, alltså för Jesus? Är det okej för Jesus? Vår Gud, när han skapade Adam, ja. Han skapade en kvinna till honom. Han skapade en man och kvinna till sin avbild. Ja. En människa kan gå vilken väg han eller hon vill. Så man får vara gay? De får vara det, ja. Men de kommer inte in i himmelriket, för det är en synd. Förstår du vad jag menar? Ja, så om man är gay, då hamnar man i helvete. Bibeln säger så här: ingen homosexuella, ingen drinkare, ingen tjuvar, ingen giriga, ingen skändiga eller förtalare eller hycklare eller avgudadyrkare kan arva Guds rike. Inte sådana som går efter högmod. Alla som har levt i uppror emot Gud. Vi alla har syndat emot Gud och förlorat härligheten och från Gud. Men när man vänder om och får en ny natur genom den heliga ande, för Jesus betalar priset för våra synder på korset, så att vi kan försonas med Gud och få en ny natur genom den heliga ande i dopet till Fadern och Sonen och heliga andes namn. Så man kan bli fri, man kan få sann kärlek och glädje, man kan få sann hopp. Jag har en fråga. Om det är så här att det är en synd att dricka, sa du, va? Ingen drinkare ärver Guds rike. Men så om man dricker, då hamnar man också i helvete. Även om du inte dricker, du kommer inte in i himmelriket om du inte blir pånyttfödd. För Jesus sa, vi måste bli pånyttfödda för att komma in i himmelriket, förstår du? Priset för dina och mina synder och alla synder, det betalade Jesus på korset. Om du vänder om till honom och säger till honom, förlåt mig alla mina synder. Jag tror att du blev korsfäst för mina synder.
Jag bekänner dig som Herre och frälsare över mitt liv. Jag ber dig förlåt mig, kom in i mitt hjärta. Så kommer den heliga ande komma över dig. Och den kommer att förvandla dig. Det är någonting som är övernaturligt som jag inte kan beskriva med ord här. Förstår du? Det är som att jag skulle beskriva för dig en måltid som du aldrig smakat på. Det är svårt. Inte förrän du själv smakar på det. Inte förrän du hamnar i det. Förstår du? Och Bibeln säger, var och en som åkallar Herrens namn ska bli frälst. Namnet som är över alla andra namn som alla människor kan åkalla och bli räddade, det är Jesus namn. Förstår du? Så om du åkallar Herren och låter den heliga ande komma över dig, han kommer befria dig. För att varför människorna gör det som de gör? För att de letar efter någonting som de vill ha roligt, förstår du? Man vill ha någonting som tillfredsställer min själ, för jag har en tomhet som äter upp mig. Och då gör man det i sexuell omoral, i drinker, i utsvävande liv. Vissa gör det i spott när de slår sönder varandra, har du sett dem? Precis, och de kallar det här spott när de förstör. De förstör varandra bara för att de ska bli kändisar och få pengar. Förstår du? Och oavsett om man gör det eller inte, människan är inte syndfri. För Bibeln säger att vi alla har syndat, förlorat härligheten från Gud. Vet du vad betyder att förlora härligheten från Gud? Nej. Det betyder att vi har förlorat den tryggheten som Gud vill ge oss. Kärleken som Gud vill fylla oss med. För Gud älskar oss, men han kan inte tränga sin kärlek med tvång. Och det jag skulle predika, men du avbröt mig, men ingen fara. Det jag skulle tala om idag, det är det här. Ser du vad det står här? Och hoppet sviker oss inte. För Guds kärlek är utgjuten i våra hjärtan genom den heliga ande som han har gett oss. Det här är Romarbrevet 5:5. Så vi har ett hopp. Förstår du? Man kan inte gå runt och hoppas på människor. Människorna är inte felfria. Och inte du heller och inte jag. Vi förändras. Men vi behöver ett hopp som aldrig sviker. Och Jesus kärlek sviker aldrig. Förstår du? Vi kan lova saker och ting som vi inte kan åstadkomma eller inte kan göra det och sviker. Men Gud, han är trofast i sitt löfte. När han sa att han älskar dig och mig och älskar varje människa, han kom för att uppfylla det han har talat genom profeterna i Gamla testamentet. För Bibeln är gammalt och nytt testament, gammalt förbund och nytt förbund. Och han fullbordade i nya förbundet genom hans blod på korset. Hänger du med? Så människan kan bli fri. Men då har jag en fråga. Om man är gay liksom så här. Och sen så liksom slutar man vara det. Kan man komma in i himmelriket då? Man kan vända om till Herren Jesus och be om förlåtelse. För det handlar inte bara att vara gay. Det handlar om att synden har slavat människor. Och djävulen har fått makt över... Va? Hur har det slavat människor? Ja, just det. Okej. Okay. Lyssna på mig. Familjen består av att en man gifte sig med en kvinna och det är ett äktenskap, heter det. Vad Gud har fogat står i Bibeln, ingen människa ska sära på. Och med barn, alltså söner eller dotter eller whatever, förstår du? Det där är familj. Det där är Guds vilja och det är vad Gud har skapat från början. När han skapade Adam, han skapade inte Stefan eller Johan till honom eller Erik. Han skapade Eva till honom. Han skapade en man och kvinna till hans avbild. Det som sker, det som har skett i Sodom och Gomorra också, det var något liknande. Och efter många varningar, de lyssnade inte, Gud sände eld och han la sin dom över dem. Och samma sak hände längre efter i Noas tid. Och när han sa att han skulle inte göra det genom en vad? Tecken av friden. Vad är tecken? Regnbågen som har 7 färg och inte den falska pride färg som är 6 färg. För det är inte regnbågen det där, så du vet om det. Förstår du? Men hela tiden i djävulen han gör uppror mot Gud, för han hatar Gud, han hatar dig och mig och han hatar alla människor. Han vill att människorna ska hamna evigt, alltså i helvetet där han ska vara. Men vi har nåd och vi har räddning på grund av att Jesu blod ram för dig och för mig och för allihopa. Men Gud kan inte tvinga dig att vända om till honom. Han älskar dig och han ger dig frivilliga. Men din fria vilja sätter en ansvar på dig. Du har ett ansvar, förstår du? Om jag går upp nu till det här högsta huset och så hoppar jag därifrån. Jag kan inte skylla på dem som har byggt det här, det är deras fel. Utan det är mitt fel. Jag fick välja någonting väldigt dumt. Ett beslut som jag fått konsekvensen för. Och vi alla har syndat emot Gud. Och missat härligheten, relationen med Gud, gemenskap med Gud. Inte religion, relation. Förstår du? Religion kan inte ge dig relation med Gud. Det är en helig ande som Gud kan utgjuta över ditt hjärta. Om du vänder om till Herren Jesus Kristus och tror på honom var han ut för dig. Och du låter dig döpas i Fadern och Sonen Helige Andes namn. Du blir en ny skapelse. Du får en relation med Gud. Är du med? Då blir du fri. Du får en förlåtelse. Och du kan Guds Helige Ande befria dig från slaveriet av synden och onda andar. Då börjar du få ett andligt liv. Hänger du med? Alltså Gud, om man liksom, man ska typ så här, alltså
så Gud kan liksom så här förlåta för att man var gay liksom. Gud kan förlåta varje mördare, lyssna på mig, varje terrorist, varje homosexuell, varje trans, varje drinkare, rökare, knarkare, förtalare, pedofiler, våldtäktsmän, de som gör abort för ditt mod, förstår du, de mördar ditt liv. Tänker du med? Han kan förlåta dem om de vänder om från sina synder och tar emot Herren Jesus och låter sig bli pånytt födda, en ny skapelse. Ja, får jag bara säga en sak? Det där med abortgrejen, såhär, fast alltså, oftast när man gör abort och sådär, så är det ju innan liksom, alltså för bebisen, den har inte liksom, alltså den har inte fått någon tanke, det är ett foster. Det är ett liv. Nej, det är ett foster. Det är ett liv. Det är ett liv. Nej, för det är inte det. Det är ett liv och det bevisar att det är ett liv. Det är ett liv. I den sekunden, den kvinnan, oavsett hur gammal hon är, blir havande, det är ett liv. Det är ett liv. Förstår? Det är ett liv. Och det går inte att förneka den. Vem är det som äter och dricker där inne? Barnet. Fast skillnaden är att det har kommit ut. Den är innanför. Förstår du vad jag menar? Den har ju ingen hjärnaktivitet. Nej, men den växer upp. Men det är fortfarande ett liv. Men den fattar ju inte att den kommer dö. Men den fortfarande ett liv. Förstår du vad jag menar? Det är ett liv. Ja, men den känner ju ingen smärta eller någonting. Vem har sagt det här till dig? Det är ett liv där inne. Det är ett liv. Så förstår, läsa mig. Oavsett hur du gör, du kommer ingenstans för det är ett liv. Ni försvarar mod. Ja, men så här då. Men då borde inte killar få runka som att det är spermier som dör också, eller hur? Det är inte på det här sättet, vet du varför? För att den här spermien har inte träffat ägget i kvinnan och har blivit... Nej, det är inte det. Nej, inte på det här sättet. Det är inte sant. Det är inte sant. Så det är okej för en kille att runka men det är, och låta en massa spermier... Det är en synd fortfarande, men den har inte kommit till ägget. Och kvinnan, den har inte blivit ett liv. Du hör inte vad jag säger till dig. Fortfarande, det har inte blivit ett liv. Nej, förstår du vad jag menar? Fast det är ju inte ett liv. Alltså, när det, alltså... Lyssna på mig. Sanden är inte ett hus. Sanden är sanden. Det är sant. Men om du börjar lägga på den och du bygger på den och gör stenar och en och andra, då börjar du bygga och det börjar bli grund och det börjar bli ett hus. Men fortfarande, det har inte blivit ett hus. Det är fortfarande sand. Och det materiella på sig, det, man kan inte säga att det är ett hus. Förstår du vad jag menar? Ett exempel. Sara, låt mig prata nu. Alltså det är ett foster. Den har ingen hjärn liksom. Du vill inte lyssna. Du går runt och runt i samma grej. Så det är ingen idé att vi slösar bort tiden. Nej, för att hon är en mor till denna fostret. I den sekunden hon blir liksom gravid, om det inte finns risk för hennes liv att hon kommer att dö, om det finns risk, då kan man offra den här livet och rädda hennes liv, förstår du? Men om det inte finns risk, då ska man inte mörda denna livet. Man ska ta livet av denna fostret, alltså, för det är ett liv, förstår du? Man ska hjälpa, hon behöver hjälp. Det finns många som har blivit, men flesta av dem, dyrbara vän, som gör abort, det är inte flesta av dem som egentligen har blivit våldtagna, utan det är många av dem som har varit oansvariga hur de har haft sex och skyddat sex egentligen. Många av dem har druckit sig fulla och de har inget ansvar, för en kvinna måste kunna ha ansvar över sin kropp. Förstår du? Jag kan inte, alltså det är som att jag säger liksom, men jag drack. Jag går in i rättegången. Varför har du huggit honom om man har huggit någon? Jag var på fyllan egentligen. Så skulle domaren frikänna mig bara för att jag har varit på fyllan när jag har huggit ner någon eller slagit sönder någon? De kommer inte göra det. För att jag har ansvar över mitt beteende. Förstår du? Så om det finns någonting som heter här på jorden olagligt, för att det här är inget, det är mot Guds lag och hans barmhärtighet och kärlek att ta slut och mörda denna fostret. En person som gör så här, eller vilken synd som helst som man har levt i eller vandrat i, som man inte vänder om, de kommer att gå förlorat. Det handlar om våra sinne. Vi har en fallande sinne. Vet du vad betyder sinne? En tankesätt. Vi har ett uppror emot Gud. En fallande...
Okej, okay. Förlåt. En fallande tankesätt, vad betyder det? Vi har mörker över våra sinnen och våra liv på grund av att vi lever i synd mot Gud. Vad kommer det ifrån? Från synden och från djävulen. När man vänder om till Herren Jesus, man blir helad. Man blir fri. Man får förlåtelse. Och då kan man ta emot förlåtelse från Gud. Och då kommer man älska Gud och ha relation med Gud. Och älska min medmänniska. Och jag kommer älska dem som har gjort mig illa. Du står framför mig. Det fanns människor som har sårat mig. Jag har gått igenom massa saker som jag har så mycket tid att berätta nu för dig. Men du kan höra min vittnesbörd om du vill. Den finns på YouTube. Det heter mitt vittnesbörd. Du kommer se den om du vill. Och där jag berättar hur Herren Jesus har läkt alla mina sår. Förlåt, alla mina synder och befriat mig. Jag var helt förstörd, förstår du? Det enda är ju det jag ropade. Ja visst. Men du säger i princip att Gud förlåter våldtäktsmän. Men om jag gillar tjejer så hamnar jag i helvetet. Gud förlåter, lyssna mig. Gud förlåter varje syndare på vår jord om de vänder om. Jesus sa så här. Om ni inte omvänder er så kommer ni alla att gå under. Förstår du? Synden leder människan till helvete. Men när man vänder om, för dig du sätter, lyssna mig, för dig, du sätter nivåer på synder. Hos oss i Bibeln och Gud, han ser synd som synd. Förstår du? Men det kan ju inte vara samma sak att våldta någon som att det finns ingen skillnad mellan en våldtäktsman eller en mördare eller en drinkare eller tjuv eller terrorister eller alltså våldtäktsman eller pedofila. Det finns ingen skillnad. Eller de som är drinkare eller de som slår ner varandra i en ring för att de ska vara kändisar och gå för pengar. Ondska är ondska. Och människor allihopa har hamnat i ondskan av under tillbedjan av onda andar, ja. Förstår du? På grund av synden. Men vi kan bli räddade när vi vänder om till Herren Jesus. Och då har vi fria vilja. Kommer du ihåg vad jag sa till dig för en stund sedan? Sinnet. Du ser vad du kommer ut med för det. Du kommer ut med vad du är fylld av. Men du kan bli en ny skapelse. Du kan födas på nytt. Jesus kan hjälpa dig. Han kan förlåta dig om du vill vända om. Men om du inte vill, det är upp till dig. Och du pratar om kanske någon slags kärlek. Förstår du? Kärleken är från Gud. Den som inte känner Gud vet inte vad kärlek är. Guds kärlek är oförändrig. Nej, du pratar om känslor. Känslor som förändras. Du pratar om lust och begär. Det är inte Guds kärlek. Guds kärlek... Ja, men okej. Okay. Den kärleken som du känner för din familj, den är begränsad. Den är begränsad. Men vi som har fått den heliga anden från Gud, vi älskar dem som hatar oss. Vi älskar dig. Vi älskar varje person på vår jord. Men det vi har hat emot, det är Guds heliga andas hat emot synden. För synden får en människa att hamna i evig eld. Och Gud vill inte att människorna ska hamna i evig eld. Han vill rädda dem, han vill förlåta dem. Det är därför han kom och tog våra synder på korset. Det var Jesus har gjort för dig och mig. Man kan inte säga att alla synder liksom har samma betydelse. Liksom, det är anledningen till att mörda någon och att misshandla någon inte har samma straff. Okej. Okay. Den har inte samma straff, men det är fortfarande det kallas ett brott. Heter det inte ett brott? Bibeln säger att våra synder mot Gud är ett brott. Förstår du? Det kanske effekten är skillnad. Till exempel om man mördar någon, man sårar den som har mördat hans familj eller hennes. Det kan bli tragiskt, förstår du? Men i slutändan, vet du vad Bibeln säger? Om du är den enda människa på jorden som jag hatar dig är en mördare. Bibeln säger den som hatar är en mördare. Förstår du? Så synd är synd. Den har olika effekt, men det är en synd. När Adam och Eva, när Herren sa till Adam, den där dagen du äter av denna kunskapsträden, förstår du? Han var döden, du kommer att dö. Vad gjorde han? Han olydde Gud. Eva tog emot lögnen från djävulen genom ormen. Hon åt, hon gav vem? Hennes man, Adam. Döden kom in till dem på grund av olydnad. Och där började allting. Där började efteråt att man försöker rädda sig själv genom att hitta egen rättfärdighet istället för att vända om och säga förlåt till Gud. För Gud hittade lösningen. Och sen därefter han visade hans plan genom korset. Förstår du vad jag menar? Så det handlar om man vill vända om till Gud och bli räddad eller inte och bli befriad. Jag fattar. Du snackar en massa om Gud. Men du måste ju fortfarande säga, bara för att man tror på Gud så betyder det inte att man är en bra människa. Om jag bara går på terrorbrott och dödar 3000 personer, ja, och sen omvänder och tror på Gud så hamnar jag i himlen. Men om jag nu gör det... Det stämmer inte det du säger. Det stämmer inte det du säger. Om en person, till exempel vi har Saul till exempel. Har du läst Bibeln? Du har inte det. Saul, han var en fanatiker jude. Och han var farisi. Förstår du? Han såg till att kristna han mördade kristna och de ska bli dödade. Jesus mötte honom. Han förlät honom och räddade honom. Jag står framför dig. Jag är före detta kriminell.
Jag köpte per kilo droger och sålde till människor och slog ner folk. Jag åker in från fängelse in och ut, förstår du? Jag var helt förstörd. Jag levde sexuell omoral, hat, bitterhet, ångest, drinkeri. Allt. När jag satt på knäna och grät och ropade och sa, du som har skapat himmel och jord, om du hör min bön, rädda mig och förlåt mig. Snälla, förbarma dig över mig. Medan jag sitter och gråter och ropar ivrigt, då mötte mig Jesus och förvandlar hela mitt liv. Förstår du vad jag menar? Jesus sa så här i Bibeln. Det är fullbordat. Angående det han gjort på korset. Vet du vad det betyder fullbordat? Han tog alla våra synder. Alla, inte en del av dem. Prostituerade, mördare, skändliga, förtalare. Det spelar ingen roll. Han har gått till korset för att du och jag och var och en som tror ska kunna bli pånyttfödd genom den heliga ande och bli ett Guds barn. Och få relation med Gud och bli räddad. Förstår du? Han kan ge dig en ny tankesätt. En ny tankesätt genom den heliga ande. Han kan förvalla dig. Men frågan är om du vill eller inte. För du har fri vilja. Man kan ju vara en bra människa utan att vara religiös. Du kan vara en bra människa, men den här bråheten som du går efter, eller självgodheten, den kommer inte att göra dig syndfri. Och dina synder är fortfarande är på dig, och du kommer bli dömd på grund av dem på domedagen om du avvisar Jesus vad han har gjort för dig på korset. För att bara för att du är en god person, det sudar inte bort dina synder som du gör eller som du har gjort innan, förstår du? Det är därför Bibeln säger så här: så älskade Gud världen att han utgav sin enfödda son, så att var och en som tror på honom och alltså tar emot honom inte ska gå förlorat utan evigt liv. Förstår du vad jag menar? Jag tror inte att Gud ska få bestämma vad som är synd eller inte för något som skrev 2000 år sedan. Det kan du tycka. Om jag när jag blir 18, det betyder inte att jag begår en synd. Jag skadar ingen med det. Lyssna på mig, jag sa till dig för en stund sedan, så att vi inte snurrar runt i samma grej. Du har en fallen natur och alltså ett sinne som är upproriskt mot Gud. Och det spelar ingen roll vad jag säger. Du kommer inte förstå förrän du blir pånyttfödd. Förstår du? Gud, han är Gud och han kommer alltid vara det han är. Oavsett om ni accepterar eller inte. Och varenda en av er ska ställas inför honom på domedagen. Men du kan välja att komma undan domen. För Jesus tog domen för dig och få förlåtelse. Eller att dömas till evig eld där djävulen ska vara. Det är ditt val. Dåliga handlingar och sen blir pånyttfödd och bara tror på Gud, att man tror på att någon har skapat världen, att den person har gjort det. Det betyder inte att alla är synder försvinner. Det betyder inte att man blir en bra människa. Okay. Man blir pånyttfödd, man får Jesu rättfärdighet. Man blir en ny människa. Bibeln säger så här, om någon är Kristus, då man är en ny skapelse, det gamla är förbi, något nytt har kommit och det är Gud som har gjort det här. Förstår du vad jag menar? När jag kom till Jesus, jag fick förlåtelse för alla mina synder. Jag blev fri, jag blev chockad av det mötet som han mötte med mig. För jag trodde inte innan att det var möjligt det här. Jag visste inte om det, förstår du? Men jag ropade för jag ville bli fri. Jag orkade inte med min tomhet och ångest och självmordstankar och depression. Ingenting kunde rädda mig. Ingen religion, ingen person, inget annat, ingen sexuell omar, ingenting. Men Jesus kunde göra det, förstår du? Men det är upp till dig. Du hör nu om evangeliet. Förstår du vad jag menar? Tron är en gåva. Det är skillnad om du inte kan tro, men du vill tro. Än att när du inte vill tro. För du har en tro, men du har inte tro på Herren Jesus. Du har en annan tro. Och du kan välja att tro på vad du vill och på vem du vill. Men du kommer aldrig komma in i himmelriket. Vägen till himmelriket är bara genom Jesus Kristus. För han är den enda som har tagit våra synder på korset. Den enda som kan förlåta oss. Jag kommer inte tro på en religion där man tvingar 12-åriga flickor som blir våldtagna att föda sina barn. Det är liksom en religion där man ser att älska någon av samma kön som en synd. Jag tror inte. Absolut, du har fri vilja. Men du vet inte vad kärlek ens är för något. Jag sa till dig fortfarande, det är en lust och begär, det är ingen kärlek. Och när du säger om religiositet, vi bryr oss inte, för vi tror inte på religion. Bibeln är ingen religion, det är gemenskap och relation med vår Herre och frälsare Jesus Kristus. Nu måste jag fortsätta att predika, så tack för den här stunden. Så när jag går tillbaka och pratar om det här hoppet, mina älskade, som jag predikade om tidigare, angående vad är det människorna hoppas på. Bibeln säger så här i kapitel 5, vers 5 i Romarbrevet. Och hoppet sviker oss inte, för Guds kärlek är utgjuten i våra hjärtan genom den heliga ande som han har gett oss. Så den där hoppet är ingenting som är långt borta från oss, vi kristna troende som är pånyttfödda. När man vänder om till Herren Jesus Kristus, så utgjuts Guds heliga ande över oss. Så Guds kärlek som blev utgjuten genom den heliga ande i våra hjärtan, då har vi i den kärleken som Gud har till oss hoppet. Hoppet på vår Gud sviker aldrig. För det är inte vem som helst. Det där inte är en sten som man ska gå kladda på och ligga runt till. Det är en väg som man ska stå gunga emot.
eller i massa kedjor. Man ska hålla en sån här lång kedja och bara snurra runt och ha en prestation över massa böner och räkna böner här och där. Eller jag behöver komma till någon plats eller ett område för att kunna ha den där hoppet. Den hoppet blev utgjuten i våra hjärta. Hur? Bibeln säger så här, men åt alla som tog emot honom i 1:12 i Johannes evangeliet. Vem tog emot honom och vem är honom? Alla som tog emot Jesus Kristus. Vem är Jesus Kristus? Han är Herre och Gud. Han har all makt. Guds son betyder Guds ord och Gud och sitt ord är ett. Alla som tog emot honom, vad hände med dem? De gjorde Jesus Kristus till Guds barn. Alla som tror på hans namn, namnet som är över alla andra namn. Så hoppet är i oss. Och som lever i oss, inte för att morgondagen ska bli bra. Vi bryr oss inte om morgondagen blir bra eller inte. Vi bryr oss inte om vad som händer om ett år, eller 50 år, eller 60 år, eller 100 år. Vet ni varför? För att vi har en himmelsk identitet, medborgarskap. När vi stänger våra ögon här på jorden, vi är säkra över han som älskade oss med evig kärlek och la sitt liv på korset. Som har utgjutit sin ande i våra hjärta. Han sa, jag ska gå bort och vad? Göra en plats till er. Han skrev våra namn i livets bok. Ingen kan sudda bort våra namn där Jesus skrev dem. Och ingen kan ta oss från hans händer. I kapitel 6. All ära till honom. I Johannes evangeliet. Han sa, var och en som ser sonen har liv. Och Bibeln säger, den som har sonen har livet. Den som inte har sonen har inte livet, utan Guds vrede vilar över honom. Och Jesus sa så här i Bibeln. Jag är vägen, sanningen och livet. Han sa inte ingen kommer till himmelen utan religion. Han sa inte ingen kommer till himmelen utan någon slags profet eller någon ängel. Eller någon annan person. Eller någon människa som jag ska springa efter. Han sa ingen kommer till fadern utom genom mig. För att om Jesus Kristus vittnar hela lagen i Bibeln och profeterna att var en som tror på hans namn ska få förlåtelse för alla sina synder och bli frälst. Vill du bli frälst? Vill du bli förlåten för alla dina synder? Vill du ha Guds kärlek som är oändlig, oföränderlig? Den är ovillkorlig. Vill du ha den hoppet att den ska bli utgjuten i ditt hjärta som det blev utgjuten i våra hjärta? Be! Och ropa till Herren Jesus Kristus. Han kan förlåta dig alla dina synder. Det spelar ingen roll vad du känner eller inte känner. Eller vad du kommer ifrån. Jesus Kristus älskar dig. Och han kallar på dig. Och han vill rädda dig. Och han vill ge dig liv och liv överflöd. Denna hoppet handlar inte om denna fallande värld. Det handlar om vad du ska vara efter döden. För du kan säkra din plats i himmelen. Och det eviga livet bara i Kristus Jesus. Inte i någon annan. Inte i någon annan. Om du vill bli läkt för alla dina sår. Oavsett vilken börda du bär på. Jag vill bara säga till dig, för mer än 2000 år sedan. All ära till honom. Han sa, kom till mig Herren Jesus. Inte till mig, till honom. Kom till mig alla ni som är tyngda av börda och sliter. Och jag ska ge er vila. Och vet du varför han kan ta din börda och ge dig vila? För han har redan tagit bördarnas börda på korset. Det är våra synder. Och han har krossat döden med sin uppståndelse. Så förhärda inte era hjärta. Vad är det ni springer efter? Låt oss leka med tanken och säga att du kan åstadkomma vad som helst. Hur mycket pengar du vill. Vilken man eller kvinna. Vilken bil. Vilket hus. Vilket utseende. Du kommer att hamna i en grav som alla andra. I en grav. Inte ens din kropp du kommer att ta med dig. Så vad ska du hamna efter döden? Jag har händerna upp. Jag har handen upp. Amen, bror. Får jag bara svara en fråga? Okay. Vad händer med för evigt liv då? Evigt liv? För evigt liv. Evigt liv? För evigt liv. För evigt liv. För evigt. Bror, det är en obeskrivlig kärlek och frid och glädje. När Jesus fyller våra hjärta med sin kärlek här, vår Gud är oändlig. Så kan du tänka dig, du är inför Gud. Som han bara fyller dig med frid och kärlek och glädje. Och hans härlighet fyller dig utan slut. Och det handlar inte om känslor. Där det finns inte sjukdom. Det finns inte sorg. Det finns inte depression. Det finns inte den här brägliga kroppen som du har och jag har. Utan vi har en pånytt. Va? I himlen. Oh ja. Men var det himlen som skulle komma ner här? Eller himlen där uppe? Men himlen kom ner. Vet du varför? För det är Jesus. Jesus. Han kom. Han sa Guds rike är här. Vad betyder Guds rike är här? Det är Kristus själv som ska regera över våra hjärta, broder. Gud välsigna dig. Så när man går tillbaka till det där att hoppet sviker oss inte. Varför? För att vi har vår tillit och vår tro
på inte en sak. Och inte på våra känslor, inte på vår familj, inte på oss själva, inte på några profeter eller änglar eller vem än där eller byggnader. Vi har vår tro och tillit på någon som besegrade världen och döden och djävulen. Hans namn är Jesus Kristus. Vår Herre och vår Gud och skapare Jesus Kristus sviker aldrig. Han är trofast i sitt löfte. Och vad noga menar jag säger till er, vår Herre och skapare och Gud Jesus Kristus. För det fanns och det kommer, och idag det har kommit ännu mer falska profeter. Inte bara efter Herren Jesus. Som sa att han inte är Gud. Och de förnekar hans gudomlighet. De förnekar den fullkomligheten av hans arbete och hans offergåva på korset. De förnekar detta. Dessa är falska profeter och de har lögnens ande. Men vill du ha relation med Gud, vill du bli fri, vill du bli förlåten, om du vill bli ett Guds barn, säg inte jag föddes och jag såg mamma och pappa kristen, jag är kristen. Glöm det här. Du blir kristen när du tar emot Kristi ande. Och Guds heliga ande kan komma över dig om du själv kallar på honom och vänder om. Och därefter låter dig döpas i Fadern och Sonen och Heliga Andes namn. Då blir du ett Guds barn, du blir Jesu efterföljare och du blir räddad. Och du kommer fyllas av kärlek som besegrar världen. Vet du varför? För att det står, vem kan besegra världen? Vi kan besegra den. Vet du varför? För att vi är i Kristus seger. Vi tror på den levande Gudens son och vad han har gjort för oss på korset. Så tänk efter, du som går efter strömmen. Och strömmen tar dig här och där. Hänger du med? Den strömmen som hände över Sodom och Gomorra på grund av deras homosexualitet och sexuell omoral. Sen domen kom över dem. Sen i Jonas och allt det där. Och vattnet dränkte dem. Jesus sa så här att det kommer vara som Noas tid, hans ankomst. Människorna kommer äta och dricka och bortgifta sig och så vidare. Och den här dagen kommer att chocka dem. Den dagen kommer att chocka dem. Så varför ska du bli chockad och gå förlorad? För jag lovar dig, det står i skriften och vi tror på Guds ord, att dina knä och varje knä i himlen och på jorden och under jorden ska falla inför Jesus. Och varje tunga ska bekänna att Jesus är Herren. Och han är Herren. Du har val att vända om och bli räddad. Eller att fortsätta dina synder och hamna med djävulen i hav av eld och svavel. Amen. Så mina älskade, vi tackar vår levande Herre och Herre Jesus Kristus för hans nåd. Och för det samtalet man har fått idag. Be för dem mina älskade. Be för var och en av dem som ni såg idag. Och be också mina älskade för skörden. Att Herren ska sända mer arbete i sin skörd. Kanske han vill hämta dig och använda dig. Det vet man inte. Det enda du behöver säga till Herren. Herren, fyll mig med din heliga ande. Forma mig hur du vill. Befria mig efter din vilja. Och använd mig vad du vill och när du vill. Och hjälp mig att göra vad du vill. Inte vad jag vill. Herren är nära mina älskade. Maranatha. Bli styrkt i Herren och hans väldiga kraft. Bli starka i Herren. Halleluja. Var ivriga i bönen. Var beredda och var inte rädda mina älskade. Jag ber att Herren välsigna var och en av er. Lägg tummen på klippet och sprid detta. Och allt vad Gud lägger i detta det ska ni göra till hans ära mina älskade. Ta emot Jesus. Han kan förvalla dig. Just dig. Du som inte har tagit emot. Och du väntar fortfarande. Vad väntar du på? Vad väntar du på? Om du bara anade eller visste vilken kärlek han har till dig och hur han kan befria dig och förvandla dig. Halleluja. Säg aldrig, aldrig. För vår Gud allt är möjligt och han älskar dig och han vill göra dig till hans barn. Kristus frid och nåd och kärlek med er allihopa mina älskade. Amen.